Välkomna och välkomna till ett föredrag om Aspire Global. Som namnet antyder, ett företag som har globala aspirationer. Vad de går ut på, de aspirationerna, det ska vi få lyssna till nu. Och nu är det Carl Klingberg som ska ge oss en presentation. Inte på engelska, utan den blir på svenska. Varmt välkommen, Carl. Tack. Jag är här istället för bolagets vd Tsachi Maimon som skulle vara här. Så att jag har tagit över hans presentation, vilket gör att kanske en och annan detalj i presentationen inte jag fullt bekant med. Men på plussidan får ni se att presentationen blir på svenska istället. Kul att se så pass många här. Det här är alltså ett bolag som arbetar i branschen med online gaming. Bolaget grundades för ungefär 15 år sedan och har faktiskt sedan, jag tror i dag 14 eller dag 15 brukar vi skoja, varit lönsamt. Sen vi alltså varit lönsamma hela vägen sedan bolaget startades. Vad bolaget gör väldigt kort är att vi tillhandahåller inte bara en teknisk plattform utan även alla kringtjänster för företag att leverera kasinoupplevelse, sportsbetting på nätet. Och vi har ett fokus på reglerade marknader i första hand. Men om ni tänker er ett mediebolag som under många år har sålt annonsplatser till spelbolag typ Betsson, Mr Green eller någon annan. Och sen så funderar man rätt vad det är nu när det blir lagligt att tillhandahålla egen onlineverksamhet. Varför ska vi skicka iväg våra spelare till annonsörerna? Det vore väl trevligt om vi kunde erbjuda våra egna sportintresserade egen sportsbetting och eget varumärke. Då kan de alltså gå ut och skaffa sig en programvara. Då får de själva den tekniska plattformen. Den kan man köpa på hyllan även om den är komplex. Men sen ska man även bygga upp en organisation där man har allting ifrån betalningshantering, customer services, bookmaking för att sätta odds, you name it, alltihopa. Det här som Aspire Global kommer in, vi erbjuder en turnkey-lösning, tutti funutti, alltihopa. Det enda som mediebolaget i alla fall behöver göra det är att tala om hur själva deras sajt ska se ut rent grafiskt. Och sen arbeta med marknadsföring och slussa dit trafiken. Sen fixar vi resten. Och det förnämliga i upplägget mellan oss och våran partner det är att vi har en intäktsdelning. Istället för att vi fakturerar dem då fasta avgifter som är stora så bygger våran framgång på att de är framgångsrika. Så att vi är med och delar risken. Vi får intäkter om de är framgångsrika. Så här kan vi då beskriva våran produkt. Lite roligt. De gröna pusselbitarna, bingo, kasino och sportsbetting, det är själva produkten som kunden ser och konsumerar. Hör ni mig? För jag hör ibland hör jag att det låter lite konstigt. Vackert. Då fortsätter vi. Sen på den här plattan så finns då ett flertal olika funktioner som vi levererar med vår personal. Jag har en penna, jag ska se om det syns. Ser ni att det är en röd prick där? Ja, det är vackert. Risk är ju en väldigt viktig bit. Här ligger till exempel det här med penningtvätt. Och det är ju väldigt tydliga, hårda direktiv om hur det ska hanteras. Människor som har tillskansat till pengar på felaktigt sätt försöker tvätta dem igenom och satsa dem på bordet och sen ta hem en vinst. Då är de vita. Det här måste motverkas. Det här är portföljen. Själva kontot som kunden har, det är som vi är en bank kort och gott där kunden sätter in pengar på ett konto och sen ska vi hantera det. Compliance, det är hela regelverket som varje marknad har. Det är ganska tufft, väldigt komplicerat. Betalningslösningar. Analysen här nere är väldigt avancerad. Det handlar ju om att förstå vilka kunder är det som vi kan tjäna pengar på i det långa loppet utan att kunderna i sig kostar för mycket pengar att få in. Men också hur kan vi analysera och se vilka kunder är det som har ett skadligt beteende som inte är önskvärda på sajten. Alla de här funktionerna är sånt då som vi levererar i en totallösning. Ni ser också längst bort där så står det B2B och B2C.
Vi har alltså två stycken affärsben. Å ena sidan så lever vi på att vi tar intäkter från partners som utnyttjar vår plattform. Men å andra sidan så har vi också egna varumärken och egna kasinovarumärken där vi jobbar direkt mot konsument. Och det här kan en del tycka är lite knasigt kanske, att hur kan ni konkurrera med era egna kunder? Men faktum är att genom att vi är framgångsrika med egna konsumentvarumärken så kan vi också bevisa för våra business-to-business-kunder att vi förstår deras affär. Men det är också det att vi kan testa de funktioner och tjänster som vi lägger ut på plattformen på oss själva och försäkra oss om att det fungerar innan vi sen släpper det till våra business-to-business-kunder. Här ser ni ett urval då till höger här. Ni såg i alla fall ett urval till höger. Nu blir det helt svart på min skärm här. Ska se om man startar om då åt oss. Där, när det kommer fram. På högra sidan här så ser ni då ett urval av våra business to business partners. Vi har i dagsläget runda tal 40 stycken olika externa partners på nätverket. Caramba som står längst till vänster, det är vårt eget varumärke. Storleksordningen, en tredjedel av våra intäkter kommer från vår egen operatörsverksamhet under Caramba. Och de andra två tredjedelarna då via våra partners. Hur går det då för bolaget? Det här är några siffror som sammanfattar vår färskaste rapport, kvartal 1 2019. Där vi genererar ungefär 350 miljoner svenska kronor då i net gaming revenue, som är alltså det man mäter intäkterna. Det är alla bets minus de kostnader vi har för utbetalning av vinster och sånt. Så 33 miljoner euro. En ganska stark tillväxt från 2018, första kvartalet, på över 80%. Ett EBITDA på 6,1 miljoner euro, så någonstans runt 65 miljoner kronor. Ni kan också se då att våra business to business intäkter står för 2/3. Vi har en ambition att med tiden växa business to business i förhållande till business to consumer. Så vi betraktar oss själva som en B2B-affär snarare än B2C-affär. FTD som står här nere, first time deposits, det är hur många kunder är det som kommer in och sätter in pengar för första gången på sajten. Under första kvartalet då 119 000 personer. Lite operationella highlights. Det gäller ju för oss att lägga till nya varumärken på vår plattform. Vi fick 4 nya varumärken från externa nya partners under kvartalet. 2 nya varumärken från befintliga partners som utökar sin verksamhet. Men vi har också stängt ner ett antal varumärken. Allt eftersom vi blir mer större, bättre och mer erkända så kan vi också vara tuffare, ärligt talat, mot våra business-to-business-kunder. Så jag lever inte upp till en hygglig tillväxt. Om det inte följer våra etiska regler och så vidare så stänger vi kort och gott ner deras varumärken. Det segmentet vi ligger inom, de vi riktar oss mot, det är partner som är small medium i storlek. Men vi flyttar oss mer mot medium. De stora drakarna, typ Leo Vegas, Mr. Green, Betsson och så vidare, de har nästan uteslutande alltid egna tekniska lösningar och egna organisationer. Men mindre operatörer har inte råd med det. Speciellt inte i och med att vårt fokus är i första hand reglerade marknader. Där man även då betalar en omsättningsskatt på de betsen som läggs. Och då blir det ännu mindre kvar för en liten operatör att kunna hålla sig med en egen organisation. Och det gör att vi möjliggör för de mindre operatörerna att kunna agera i små marknader. För att de så att säga, delar ju kostnaderna för hela operations med alla andra operatörer som är på samma nätverk. Vi har också under första kvartalet, som det står här, börjat etablera en egen sajt i Kiev. Vi har ju verksamheten spridd på 3 olika ställen. Malta, där har bolaget sitt säte. Ett 100-tal anställda. Där bedrivs det mesta av det som är själva kund- och konsumentriktat, alltså customer services,
betalningshanteringar och sådana saker. Teknikutvecklingen sker företrädesvis då i Tel Aviv, men även i Ukraina, i Kiev, där vi nu har byggt upp ett nytt team. Tel Aviv är ju känd för att vara en teknikhubb, precis som Stockholm och Silicon Valley. Jag tror Stockholm är väl betraktad som hubben efter Silicon Valley, och Tel Aviv är väl snart därefter. Nu somnar in, tog en paus igen. Till det där kommer i alla fall. Det här är då siffror för vår egen konsumentverksamhet Caramba. Där vi har trevliga omsättningssiffror. Där vi har vuxit både med avseende på antalet spelare, men också då med avseende på intäkter. 60% på intäkterna över ett år om man jämför dem med kvartalet 2018. Marginalen ökar. Business to business, där har vi ett hyggligt momentum. Vi har över tiden sedan vi noterade oss för 2 år sedan ökat andelen business to business intäkter, vilket också var vår målsättning, och det är vi glada för. Det som är lite spännande egentligen, det kanske kommer till på en framtida bild, men det är att vi har ett ganska tydligt säsongsmönster i vår verksamhet. Där kvartal 1 är ett sämre kvartal relativt årets övriga kvartal. Kvartal 4 är det bästa kvartalet. Så normalt sett, trots att vi har en tillväxt, så ser ju kurvan ut fram till kvartal 4 och så dippar det ner. Och sen så går det uppåt igen och så dippar det ner och så går det uppåt igen. Men för 2019 så fick vi en omsättning i kvartal 1 som faktiskt var högre än vad vi gick ut med i kvartal 4 2018. Så det båda är ju gott. Faktiskt. Några nya partner som kan vara kul att nämna. Vips är ett helt nytt kasino som kommer att lanseras under andra halvåret. Det är uppstartat av några riktigt seniora veteraner som vi tyvärr inte kan nämna vare sig namnet på eller från vilka bolag de kommer. Men det är från några av de absolut största spelbolagen vi har i Europa. Och där har vi då valt också att gå in och investera. Och det förnämliga som vi kan göra när vi investerar, det är att det står att vi investerar 1,5 miljoner euro i deras verksamhet. Vi har villkor att de pengarna och att det ska gå till marknadsföring. Men ett annat villkor för investeringen, det är att de lägger sig på vår plattform. Och det gör ju att från dag 1 när de är igång så genererar de intäkter till oss. Så att deras verksamhet i praktiken finansierar vår investering i deras företag. Den nästa som är här står Digi, står det med svarta, det är därför ni inte ser det. Digibet. Det är en tjänst som vi väcker liv i igen, som har varit stor i Tyskland under många år. Ägs av ett bolag som heter Neg, och det bolaget investerar vi också i. Och tack vare den investeringen i NEG så kommer vi också åt en tysk licens som vi kan använda för vår övriga verksamhet. Samma sak där, villkoret för att vi investerar i dem, det är att de använder pengarna till marknadsföring och att de samtidigt lägger tjänsten på vår plattform så genererar intäkter till oss. Platform highlights, ja, ska man säga här. Det står lite om UK där. En grej kan jag nämna om UK när ni har läst, vilket jag hoppas att ni sitter och gör på kvällarna. Andra bolagsrapporter också då från spelbranschen som har noterat att det har varit lite tufft i England. Och vissa bolag har upplevt nedgångar i England. Vi har faktiskt haft på de brittiska öarna en tillväxt. Och jag tror en del av det att göra med just att hur vi har varit något mindre än dem där, men där också då kunna anpassa oss snabbare till de förändrade regelverken som finns där. Company hold är en intressant siffra att visa, speciellt om den är hög. Hade den varit låg så brukar man inte visa den här. Company hold är väl egentligen att säga att hur mycket behåller vi av de pengarna totalt sett som satsas. Om ni tänker att ni köper en trisslott, då får ju då Svenska Spel 30 kronor. Och om ni då vinner på den trisslotten 30 kronor och hämtar ut de pengarna, då är ju company hold 0 kronor på den trisslotten. Men de flesta av oss när vi köper en trisslott och vinner 30 kronor, då köper vi en trisslott till istället.
Och det handlar ju alltså då om att försöka se till att när folk vinner pengar, att pengarna kommer tillbaka och omsätts hos oss igen. Och ju mindre beloppen är som folk vinner, desto större benägenheten att satsa pengarna en gång till. Bygger man en verksamhet där man lockar människor med väldigt stora vinster, då är också risken stor att när väl den här vinsten kommer så plockas den ur systemet. Och vi kommer komma tillbaka till det lite grann sen om det här med hållbarhet och att motverka spelberoende. Men i det långa loppet så tjänar vi egentligen ingenting på att människor satsar för mycket på de stora vinsterna. Där några gör sig illa medan andra vinner stort och tar ut pengarna. Så det viktiga är att hitta en balans här i company hold där faktiskt hälften av pengarna som vi får in stannar kvar. Och där är vi faktiskt relativt sett våra kollegor i branschen ganska unika. Sverige fick ju per årsskiftet, som ni mycket väl känner till, en ny reglering, licensförfarande. Det har varit mycket diskussioner fram och tillbaka om det. Aspire är en av de aktörer som har fått en licens. Tyvärr så var det väldigt kort om tid att anpassa sig till det här ganska avancerade tekniska gränssnittet. Speciellt till den tjänsten som heter spelpaus. Där spelarna har möjlighet att tala om att jag vill inte spela under 3, 6 eller 9 månader framöver. Eller längre än så. Och gör man det en gång på ett ställe så ska det gälla för alla bolag som har licens i Sverige. Den här tekniska kopplingen lyckades inte vi få till. Så att den var helt färdigimplementerad första. Och då hade vi istället då interimistiskt infört en manuell hantering. Där vi plockade upp hela tiden kontinuerligt listor på de människor som registrerade sig. Och så såg vi då, har de registrerat sig inne i spelpaus och då spärrar vi dem. Tyvärr så hade då våra tekniker inte koll på att i Sverige så har man personnummer som antingen är 10 eller 12 siffror långa. Mitt personnummer då börjar på 610223, men det kan också vara 1961-0223. Så det blev en liten glitch där och några få spelare, jag tror det var 7-8 stycken, lyckades ta sig igenom systemet. Och här reagerar tack och lov då Spelinspektionen väldigt snabbt. Och vi stängde ner det här direkt. Och efter ungefär en månad så var vi klara och skickade upp det igen. Men vi bröt mot regelverket. Och till följd av det så fick vi då en bot på ungefär 3 miljoner kronor. Och det har också då påverkat resultatet något. Om man tittar på vårt EBITDA så ligger då resultatet på 0,3 miljoner euros lägre på grund av det. Det är dock på plats nu kan jag i alla fall säga. Tittar vi över tid hur bolaget har utvecklats så är det en ganska rolig siffra. Det här är rullande 12 månader. Jag ska bara kolla tiden så att jag inte springer iväg. Tiden går fort. När vi noterade bolaget så var det den siffran längst bort till vänster. Ungefär 62 miljoner euro som vi då pratade om. För det var det senaste kvartalet som vi annonserade. Idag, 2 år senare, så är vi rullande 12 månader på ungefär det dubbla. Och samma sak gäller på EBITDA. Så det är en trevlig utveckling vi ser. Våran kassabehållning, vi startade året med ungefär 550 miljoner kronor i kassan, 53 miljoner euro. Kassaflödet från den operativa verksamheten. Sen har vi investerat ungefär 1,6 miljoner euro. Och vi går ut kvartal 1 med 57 miljoner euro. Så vi har en väldigt stark kassa. En hygglig del av den kassan kommer från ett obligationslån som vi tog upp. På 27 miljoner euro. Syftet med det är inte till att driva verksamheten. För som ni ser, vi har en väldigt stark positiv kassaflöde i verksamheten. Utan det är en beredskap för att kunna göra förvärv. Vi kan hoppa fram så tiden går så fort. Så. Vår balansräkning. Ser ni här, vi har väldigt mycket kontanter i kassan. Omsättningstillgångar. Det är bara 26 miljoner av våra 106 miljoner euro som är då fasta tillgångar. Tittar man på skuldsidan så är ju den här non-current liability. Alltså det är ju våra retained earnings
står här, 48% av totala tillgångarna är våra ansamlade vinster. Och sen är det obligationslånet. Så vi har, förutom obligationslånet så har vi egentligen inga långfristiga skulder. När vi noterade bolaget så fanns det i princip inga finansieringsskulder i verksamheten. Den där bilden var inte så vacker, men om vi går dit så ser vi lite bättre. Hållbarhet är någonting som är väldigt viktigt för vår bransch. Kanske mer viktig och aktuell än vad det är för många andra branscher på grund av den debatten som var det senaste året. Med all rätt. Går vi tillbaka till decennium så var det nog många som betraktade spelbranschen som ett antal operatörer med bolag på kanalöar och med dolda ägare. Idag så är spelbranschen väldigt transparent. Man vet vem som äger bolagen, man ser hur mycket pengar bolagen tjänar och vilka skatter de betalar. Men vi har fortfarande en stor utmaning. Och det är att förmedla upplevelsen av att vi inte exploaterar människor och deras hopp om en bättre tillvaro genom att tjäna mycket pengar på ett lotteri. Utan att det istället handlar om en upplevelseindustri. Att det är nöje och entertainment. I det långa loppet för ett bolag som oss så tjänar vi mer pengar på många små frekventa bets istället för några få stora. Här jobbar vi nu ganska intensivt sedan ett år tillbaka och vi kommer med ambitionen att till nästa årsredovisning producera en sustainability-rapport där styrelse, ledning och stora delar av då övriga då middle management är involverade. Där vi tittar då på dimensionen som berör de här olika då intressenterna. En dimension är miljö, det kan gälla energiförbrukning, våra datorhallar. Vi har väldigt många datorer som konsumerar mycket el. Det kan gälla koldioxidavtryck när vi reser, i och med att vi har kontor på olika ställen, avfall och så vidare. Men governance, andra dimensioner, är inte minst viktig. Som handlar om att vi ska agera med, företrädesvis i reglerade marknader. Att vi motverkar korruption, penningtvätt, jobbar för en fair konkurrens mellan de olika operatörerna. Men inte minst när det gäller den sociala biten. Titta på etisk marknadsföring, sätta upp tydliga regler för våra partners att ni får inte göra på det här sättet. Går ni utanför de gränserna, då stänger vi ner eran site kort och gott. Men vi jobbar också då med tjänster, processer, rutiner, verktyg för att motverka spelberoende. Någonstans mellan 1-2% av befolkningen har ju ett patologiskt spelberoende. Och det kan ju bli förödande följder då för dem plus deras anhöriga om inte vi som bransch men även vi som företag tar ett ansvar för att arbeta mot detta. Men det handlar också om jämställdhet. Det handlar om hur vi hjälper till i vår lokala närvaro. Vi har projekt till exempel på Malta där vi plockar in trainees utan arbetslivserfarenhet som får arbetsträna i 2-4 månader och sen så kan de antingen söka jobb hos oss eller någon annan. En liten filmsnutt som Your users are searching for gaming websites when looking for excitement or entertainment. With Aspire Global's complete iGaming platform, your brand can give them an amazing experience, fully managed by us. Upon entering your website, the player will be exposed to hundreds of games from dozens of game providers, including casino, bingo, and over 20,000 live sports events to bet on. From the very first moments of a user's journey, the platform offers comprehensive customer support, helping build trust between the two parties. Once registration is completed, the platform's secured integrations, with over 40 payment providers, enable the user to deposit money with ease using his preferred method of payment and local currency. The platform's technology operates under multiple licenses within the highest security protocols and is fully aligned with marketing compliance regulations. From here, thanks to the platform's seamless integration with world-leading game providers, the user enjoys high-quality gaming content. But the journey doesn't stop there. Featuring advanced BI and analytics capabilities, along with top-notch CRM services, the platform will keep attracting users back into the journey, presenting them with the right offer at the right time, in the right place. And having such a great experience, you can be rest assured your users will get back in the game.
With over 12 years of excellence, Aspire Global is an expert in helping you leverage your traffic whilst giving your users an amazing gaming experience. Aspire Global, the complete iGaming platform. Och så avslutningsvis vad vi fokuserar på framöver, så att Gunnar får lite tid till att ställa lite frågor framöver, eller till mig. När vi noterade oss så berättade vi att vi hade som ambition att nå en omsättning på 120 miljoner 2020. Om vi går tillbaka till den här bilden när vi tittar på rullande 12 månader, såg ni att redan kvartal 1 2019 så låg vi i den, på den nivån med 119 miljoner senaste 12 månader. Så att i december förra året så satte vi nya mål. 200 miljoner istället 2021. Med en 16% i marginal så ger det då 32 miljoner EBITDA 2021. Vi hoppas på och känner att om ingenting oförutsett på marknaden inträffar så kommer vi att kunna nå det där. Framöver så handlar det om att få fler av våra operatörer att arbeta då på sport och bingo, inte bara kasino. Men att vi även ska adressera nya marknader. Vårt fokus idag är ju norra Europa och centraleuropa. Men även att vi kontinuerligt utvärderar förvärv. Vi har tittat på flera stycken, men nu har inte kommit till avslut av någon signifikant sådan. Rätt vad det så gör vi rätt. De kanske till exempel kan göra att vi kan utöka verksamheten från business to business consumer när det gäller operatörerna, till att även tillhandahålla spel. Nu är det din tur, Gunnar. Ja. Du, man tittar på spelbranschen i Sverige. Det är ofta den utgångspunkten man har. Vi kan inte så mycket om internationell spelbransch. Så har vi haft ofantliga volymer reklam. Och en av ministrarna i regeringen har ju anklagat branschen för att ha alldeles för mycket stimulans. Hur ser du på den här problematiken? Om vi börjar med det. Jag tror att reklam, den mängden reklam som ni ser är lika irriterande för mig när jag sitter hemma i soffan på kvällen. Och jag känner mig övertygad om att när vi tittar framåt årsskifte, första halvår nästa år, så kommer det betydligt mindre. Vi fick ett licensförfarande. Väldigt många söker licens. Det är väl ett 70-80-tal licenser utfärdade. Många lyxsökare pumpar in pengar. Pengarna tar slut, det kommer att bli en konsolidering och det kommer att lugna ner sig. Dessutom, som det förra sällskapet pratade om, det blir för trångt att alla ska kommunicera med reklam. Man kommer att hitta andra kanaler, så det här, jag tror att det kommer att lugna ner sig ganska betydligt. Konsolideringsfasen är egentligen inledd sedan flera år tillbaka. Många små har etablerat sig även sedan dess. Det verkar vara nästintill omöjligt att slå sig fram i marknaden nu som ny operatör. Utan det är de gamla som köper upp nya. Mr. Green, som vi var inne på förut, köptes ju upp till exempel. Är det en klar tendens detta som du också tror på? Ja, det tycker jag. Jag var ju med tidigare på ett bolag som heter Bwin Games, tidigare OnGame. När pokerboomen var som störst här då, runt 2005-2008, där hade vi en extrem konsolidering eller pokerbolag. Casino var ganska litet då. Samma sak kommer vi se nu, men de stora drakarna köper inte de små. De stora drakarna köper de som är lite mindre än de själva. För det, de kan växa själva med egna marknadsföringsinsatser istället för att behöva ta in en ny organisation under deras paraply. Så att de små och mindre medelstora, de får det tufft. Några kommer gå omkull och andra är ju hänvisade till sådana som vi, där de kan vara med och dela kostnader med någon annan. Men det kommer vara färre aktörer när året är slut. Du pekar på förut att de riktigt stora aktörerna, Unibet, Betsson till exempel, de har egna utvecklingsorganisationer för att formera själva dataprogrammen som styr spelandet. Medan de mindre måste vända sig till sådana bolag som levererar sådana här produkter. Och här är Aspire Global ett sådant företag. Ja.
Hur ser du, det är en enastående utveckling baserad dels på att ni säljer program och dels på att ni själva deltar som operatörer i marknaden. Om vi nu går tillbaka till det vi var inne på här, en konsolideringsfas, ser det då inte negativt ut för er? Nej, man skulle kunna tycka det. Snarare ser vi en möjlighet för att de medelstora bolagen, de små bolagen, nästan uteslutande allihopa, de licensierar programvara från andra aktörer. Men de måste tillhandahålla egen organisation för att bedriva verksamheten. Och det är kostsamt. Och alternativet att ha en stor fast kostnadsmassa för all den personal och köpa sin licens från ett programvarubolag någonstans, det är att de går till oss och så där de då kan då göra sig av med en hel del personal. Och istället då så det enda egentligen deras kostnad blir, det är ju den rörliga marknadsföringskostnaden. Så att genom att de går till oss så minskar deras fasta kostnaden betydligt. Och det är ju tack vare då det här tuffa klimatet som gör att det är väldigt många av aktörer som faktiskt kontaktar och pratar med oss, för de har det svårt att överleva. Så i den svåra situationen är det ni som är vinnare i praktiken? Ja, vinnare är det ändå lite tufft att uttala sig, eller våghalsigt att uttala sig redan nu. Men jag ser i den marknaden där vi jobbar med reglerade marknader, där det blir marginalerna blir mindre, skatter ska betalas, konkurrensen är tuff. Så tack vare det erbjudandet vi har av en turnkey-lösning så ser jag att vi har en bättre position än om vi bara hade levererat den tekniska lösningen och inte alla de här kringtjänsterna. Så att jag vill se positivt på att det är en tuff marknad där ute. Carl Klingberg, Aspire Global. Stort varmt tack för att du kom. Tack, och tack för att ni lyssnade.